Åh, nej, måste jag göra om hela nu eller? Jag tror jag måste det, seriöst. Wow, då är det här ju jättesvårt. Hej hej allihopa och välkommen tillbaka till Mustasis spelar Super Mario Odyssey. Nu har vi fått tillräckligt många med Power Moons för att ta oss till the dark side of the moon. Och nu börjar vi tänka att vi går dit som Dr. Mario. Dr. Mario till undsättning. Ja, har du något problem? Ha! Är det över? Bra, kör vi. Ha! Och då tänker jag att vi får in hit nu i alla fall. Och jag är sjukt här, jag känner verkligen när jag spelar det här, jag bara... Alltså jag vill bara in och göra mer uppdrag. Jag vill hitta mer stjärnor. För jag hörde att det finns 999 Power Moons. Så vi är bara en fjärdedel in. Det är coolt. Nya produkter har kommit till shoppen. Det är så mer grejer du hittar, desto mer grejer hittar i shoppen också. Win-win! Eller hur? Hur kul som helst. Det är power up. Och nu blir det den här som står då kanske sista världen. Det är spännande i alla fall. Dark side of the moon! Wow, det är mörka sidan. Det finns riktigt häftiga grejer där bak. Vi kollar. Dark side of the moon! Jag är taggad. Jag är taggis. Hoppas ni är taggade. Jag kände verkligen det här. Jag var lite så orolig. Jag tänkte bara, men gud, nu är jag klar med main story. Finns det mer att göra? Sen bara, jo, det gör ju det. Det finns ju hur mycket power moon som helst. Jag har inte utforskat alla världar. Och jag tycker sånt är jättekul. Så jag vill göra det. Så jag kommer nog göra det. Jag kommer inte göra det här som en daglig video. Men jag kommer nog göra det ganska ofta. För jag tycker att det är kul. Det är kul och det är kul och kul. Det är häftigt också att ta sig runt på de här ställena och se liksom vad man kan göra. Och det är som så här, alla mysterier är som så lustiga liksom. Det är som i Breath of the Wild när man gick och letade efter hitta lite olika typ så här shrines och grejer. Och sen så bara, ja, men det blir samma sak där. Man springer omkring på mycket samma områden men hittar mycket coola grejer. Darkside, Rabbit Ridge. All right. Är det musik här? Jag tror inte det är musik. Får vi egen musik här eller är det bara på alla ställen man klarat av? Det är någonting här. Ska vi pröva? Vi prövar ha någon fancy låt. Vi kan ju ta, och så får vi, kan vi få längst ner. Gör så här. Vad är det här för någonting? Vänta. Det är. Jag gillar det här, den kör vi på. Bam, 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 bam. Hemligheter, nu ska vi hitta hemligheter. Det är lite farligt med det där för mig. För mig att välja en låt, det är svårt. För jag vet aldrig vad man ska välja. Det här passar ju så halvdåligt egentligen. Men jag har inga pengar heller, jag måste fixa mer. Oh, Jesus. Ah. Det här är sånt som gav en stjärna i... Det här kan ge stjärnor, eller bananer. Egentligen, där man är i vanliga världen. Hej hörni! Där nere då? Dit var vi. Åh, oh, Jesus! Hej! Vad är den här för någonting? Men... Det ser ut som att det är... Okej. Okay. Jag vet inte. Det här låter mig lite irriterande. Det här är farligt alltså. Vi tar ruins. Den blir bra. Nu passar det. Det är farligt för mig att välja låt som sagt, jag blir aldrig riktigt nöjd. Okej, så det var någonting där under nu, men det är frågan om vad vi kan göra med det. Så vi löser det på något sätt, vi kollar runt. Fanns det ingenting här alltså? För det var som att det fört ner en sån här stenbit dit ner, här likadan! Vi lär ju hitta någon sorts kraft här kanske. Eller det måste vi göra. Ingen av dem här i alla fall. Okej, vi fixar det. Spännande! Dark side of the moon! Du ser bara här på kartan. Oh, det är bara det här stället. All right. Spännande! Weehoo! Dr. Mario! Rabbit Ridge Tower, first floor. Åh, är det en riktig boss rush nu kanske? Nej, är det det? Ohoho, här kommer du hit och förstör... Du stoppade bröllopet alltså. Du kan inte sova mig, inte mina syskon här heller. Nu, jäkla bananer alltså. Bananis. Okej, okay, så det är typ riktigt boss rush för de här kanske. Wow! Wow!
Åh, Jesus! Au! Lägg av med det där! Hör du? Lägg av med det där, såhär! Wow! Hör du? Åh! Åh, gud! Nej! Bort! Inget sånt där! Boss battle! Boss battle! Oh. Okej, okay. Hör du? Wow, jaman! Shanoda, vad stor den där var! Oh, nej! Hör du, jag vägrar det vad jag gör. Jesus, vad många hattar! Kan du bara sluta med dina hattar, alltså? Wow, okej. Okay. Ja! Haha! Brodals! Brodal, jag tog dig. Kan jag få en liten heal i alla fall innan jag möter någon annan? För gissas vad det var svårt när det var sån här månhopp eller liksom så här. Allting blir så himmelens svårt alltså. Gissa, vi måste seriöst ha alla pengarna här. För jag känner det, vi har ju inga pengar kvar. Jag köpte en Dr. Mario-dräkten. Det kostar pengar. Det är dyrt att vara doktor. Ja. Alltså löjligt. Vad jag gillar det. Ja, det här är coolt. All right, så det kommer typ vara en boss rush med alla de där. All right. För i Peach Castle så var det ju en boss rush med alla andra liksom så här, fast den var som lite svårare. Och jag gillar det. Det var sjukt coolt. Att det var som ett steg svårare på alla. Nu ligger inte igen. Fast nu med alla brodalsta kanske. Och då lär det vara den där andra i toppen också, antar jag. Åh, Jesus. Men gud, vad han är lång till att drygas tycker jag. Ja, så det är du. Du kommer hit nu. Nu ska vi lära dig ett och annat. Nej, inte hon. Inte någon av dem. Ah, just det. Men hon tycker jag var ganska... Ah. Hör du det? Toss it like it's hot. Just det. Wow! Jag hoppar så högt. Oh, nej, hon är... Hon är galen! Hon är galen, säger jag! Oh, nej, oh, nej, oh, nej, oh, nej, nej! Ah, kom! Jag har ingen liv kvar! Ah, just det, jag har inte fått någon heal! Jag glömde bort att jag inte fått någon heal! Wow! Okej, okay. Okej, okay. Hör du det? Åh, oh, nej! Åh, oh, nej! Åh, oh, nej! Jag trodde att de skulle nå så långt. Åh, nej, måste jag göra om hela nu eller? Jag tror jag måste det, seriöst. Wow, då är det här ju jättesvårt. Oh my lord. Ja, men du vet, det är fokuserad. Anne ska få vara framme, va? Det ska vi lösa. Ja, det är så. Oh my god. Shit, pommes frites alltså. All right, okej, okay. First floor. Han står ju stilla i alla fall när man ska göra sådär, så det är det. Wow. Okej. Okay. Var lite försiktig med de här bara. Okej. Okay. Wow. Vi har ingen brotta med de där egentligen. Hattisarna. De där är ju... Jag vill bara ha mynten, tack. Ge mig mynten. Så. Nej. Hopp! Ja, just det. Hör du? Åh, oh, nej! Wow, nej! Åh, oh, nej! Okej. Okay. Jag vill bara bort från honom. Hopp! Nu är du. Nu är du. Ha! Just det. Wow, nej, nej, nej! Åh, oh, tur jag hade gjort illa med det här. Jisses, alltså. Nu snackar vi tur, alltså. Åh, oh, nej! Åh, oh, nej! Bananer! Nedrans bananer! Åh, oh, Jesus! Åh! Oh. Hör du? Wow! Nej! Åh, oh, träffar mig ändå! Wow! Det är så himmelens hög, den där! Okej. Okay. Åh! Oh. Det här är ju jättesvårt. Okej, okay, det är lugnt. Woo! Okej. Okay. Nej! Nej men! Åh!
Ah, så gud. Ah, gudars skivning. Alltså, det här var ju jättesvårt. All right, då får vi lite mer banan, lite mer bananer, jag vill säga. Lite mer mynt. Gud. Ah, ska jag så trevligt bara få ett heal på varje boss. Alltså. Men jag tror att det här är... Förmodligen är det gjort så att det ska vara så här värsta... Svåraste. Så det ska verkligen vara... Du ska verkligen bara vara riktigt duktig och klara av hela vägen. Åh, gud. Tuva Dr. Mario till hjälp i alla fall. Dr. Mario! Åh, snälla, heal. Finns det ingen hemlig healis? Nej. För vi vet ju att det kommer vara alla fyra de där. Och sen i toppen så lär det vara den där... Lär det vara roboten. Man skulle ju kunna gå till en... Jag vet inte om det finns någon affär om hjärtat är kvar till nästa värld, liksom. För jag skulle kunna gå till en annan värld och köpa ett hjärta. Antar jag. Okej. Okay. Do your thing, girl! Just det! Ha! Wow! Okej. All right. Bananen! Nej! Okej. Nej! Åh nej. Okej. Just det! Nu du. Haha! Och där igen. Så ja. Haha! Kom an! Ja! Kom igen. Nej men. Oh, jag hoppade i lavan. Oh yes. Oh Jesus. Oh, det här var svårt. Det var svårt att göra illa sig alltså. Oh my god. Oh, jag känner mig så himla. Det stressen kommer komma gåendes nu alltså. Det är tight på det här. Men det är lugnt. Vi har det. Tro på Danne. Okej. Kan vi få en heal någon gång typ nu? Hade varit trevligt. Så här lite halvvägs. Bara en litet hjärta. Bara ett hjärta. En liten healis. Kan det vara lite snäll Nintendo? De brukar ju vara till och med så snälla i Zelda-spel. Och Zelda-spel känns ju elakare än Mario egentligen. Och i Zelda-spel med Boss Rush. Då brukar de bara, ja men här får du halvvägs. Så får du ditt hjärta. Varsågod. Åh nej. Ja, nu är det. Nu, vem? Är det långe man eller... Tumme killen. Ja, det är tumme killen. Ha! Åh, just det. Här är det bra. Jesus, vad jag är less. Du ska ta ditt skepp, tänker jag. Nej, inte mitt skepp. Jag behöver mitt skepp. Vad var det han gjorde? Ja, just det. Han sprang kring. Det var leran. Leramannen. Det här var ju nästan lättare för att man hade den där hoppgrejen liksom. Wow! Nästan faktiskt, man bara kunde bara dodgea han. Okej. Hör du det? Okej. Okej. Det var ju typ lättare. När man bara började hoppa upp i luften kunde man bara precisera. För han stod ju stilla liksom. All right, den var bra. Den var bra. En kvar. Sen är plus den i toppen. Det lär jag bara från toppen. Men snälla, liten heal medan den då kanske. Hade varit trevligt. All right. Ge mig pengarna. Ge mig alla de här pengarna. Jag kommer ihåg att det var en minivärld. Jag tror att det var i... vilken var det? Det var snövärlden. Då fanns det så här att minigamen fick jättemycket pengar. Det borde vi få göra om igen liksom. Så man kan samla på sig, så man kan ha råd med alla grejer. För det var en direkt, en skelettdräkt, vilket tycker jag såg lite roligt ut. Som man kunde köpa, som kostar 9999. Och det är mycket cash. Det är jättemycket cash. Hur ska jag kunna ha råd med det? Man får ju så lite hela tiden. All right, det var så fin musik de här i alla fall. Party! Han var svår. Han så hoppade omkring så mycket där.
Åh, nej. Ja, jag måste säga, alltså hela tiden så... Vi var så perfekta, vi gjorde allt som Bowser ville. Och sen kommer du att bara förstöra allting. Nu ska du få betala för hela bröllopet. Vad ska inte bli av? Tjo på det lite lej. Ja, men den här biten var... Ha! Okej. Okay. Wow. Wow! Wow! Nej, jag tror man kan landa på honom! Så kunde man alltså inte göra. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Wow! Okej, okej, okej. Okej. Ah! Ah! Nej! Åh, Sussi, håll om mig! Vänta, åh, Sussi, du kan inte göra så, du skrämde mig. Åh, Jesus. Åh, nej. Okej, hör du, kompis? Åh, jag tog båda! Jag tog båda! Mer! Okej, okej. Åh, så nära till döda. Såg du hur nära det var? Jesus, så nära det var. Snälla, ge mig en heal. Åh, Jesus. Åh, Jesus, vad svårt det där var. Så den var precis på mig. Så fick jag tillbaka hatten precis. Så den tog den. Åh, Jesus, det var bara tur alltså. Oj. Åh, det här var så bra om det var gamla Mario. Då fick man ju liv från mynten alltså. Åh, vad det hade varit trevligt just nu. En liten heal bara. En liten healis. Om det inte är slut nu. Man vet ju aldrig. Men jag tror inte det. Ja, nej. Bäm, bäm. Åh nej. Åh nej. Okej. Okay. Det är lugnt hörru. Vi har det här. Okej. Okay. Åh, en heal. Tack. Åh, tackar, tackar. Jag ser på ett hoppe va? Men det är fortfarande ett hoppe. Ja, men ett är bättre än noll. Det var snällt ändå. Tack. Tack så mycket. Jag tror vi kommer komma till toppen nu. Och kanske gå vidare till sidan såg jag. Åh, Captain Toad. Åh, jag gick omkring här och chilla. Här vi hittar en power moon åt dig. Här får du banan. Hej! Hila inte den där? Den healar ju! Ja! Åh, vad bra. Åh, vad bra. Fast jag kan ju inte ta varje gång för oss, men... Fortfarande, nu kan jag möta de här deras... Jag tror jag borde klara av det. Jag borde klara av det. Okej. Okay. Fast det är svårt med det. Åh, nej. Du måste ha fågeln, va? Hej, hej, hej! Ja. Nu klarar vi. Vi förstör den här partyförstöraren. All right. Nej. Måste jag inte ha fågeln nu då? Hammer bro, vad gör du här? Kan de? Okej. Nej! What? Oh, what? Okej. Ah, okej. Jag fattar. Hoppa upp! Hoppa upp! Ah, kom igen, kom igen, kom igen. Okej, okej, jag fattar. I get it, I get it. Okej. Okay. Wow. Okej, okay, hoppar under det igen. Döda! Okej, oh. Okej, okay. Okej. Okay. Vi skyndar oss, skyndar oss. Hopp. Okej. Okay. Så, och så. Döda, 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 döda. Yeah! Just like that. Just det. Bra. Springer. Springis. Vad kul att vara hammer på den här videos. Jag var lite oberedd, men det går inte bra. Wow! Okej. Okej. Wow! Okej. Det är lugnt. Det är lugnt. Spring då. Springis. Ja, fan ditåt. Okej. Okay. Får du lura mig?
Okej, okay. Han står så. Han får inte vara rädd. Hopp! Hopp! Okej, okay. Första! Ja! Yeah! En kvar. We can do this. Jag tror det. Tro på oss. Ska jag springa på mig igen, eller? Åh, nej. Åh, Jesus! Nu du. Hopp! Kom igen! Vi har det! Okej, ta det lugnt. Förstör den! Ja! Haha! Oh, vi klarar det! Yeah, boy! Åh, oh, Jesus. Jag blev jättestressad. Åh, oh, Jesus. Vi dog bara en gång, va? Det är väl bra. Yay, fyrverkerier i rymden! Får vi bara 3 av den här bossrushen? Det är lite snål, tycker jag. Vad coolt det var att de ändrade gubben faktiskt, istället för att vara den här hope. Men sen lättare med den här, för då kan man bara skjuta. Fast det är väl broder på det igen. Yay! Undrar om det finns några mer grejer att göra på den här, i den här världen nu, eller om det liksom, om det bara var det här. För vi hittade också den andra så. Sen är det ju några stenar där nere som jag gärna vill förstöra liksom så här, men jag vet inte hur det funkar. Jag vet inte om det funkar. What? Vad är det för kläder? Du hittade kungkronan och kungs outfiten. Okej. Vi är på en expedition. All right. Nu finns en till väg där. Vad innebär det? Kungakraften, vad roligt. Yay. Hej allihopa. Det är jag som är kungen. Låt mig ta era krafter. All right. Men hörni, jag vill bara kolla så mycket kaniner. Vad är det? Hej. Åh, jag kan hjälpa dig hitta en Power Moon ifall du vill ha en hint. Nej. Men det är lugnt. Vi klarar det. Jag har en amiibo däremot. Kan jag ställa? Ja, jag har en amiibo. Ställ den här. Jag vill ha en amiibo. Var ska jag ställa den? Där. Nu då. Jag ställer den så här. Ah, nej. Jag håller den där. Och så ställer vi den där. Det står den där. Och det där är en Link amiibo, va? Nu skickar vi en Link för att kolla. För 5 minuter ska han hitta den. Vad bra. All right. För jag vill veta ifall... Oh. Nej. Jesus, hemlighet. Vad är det här? Okej. Okay. Ser ut som en... Som en ring så där med hål, okej. Okay. Undrar om man kan hitta... Jag vill veta om man kan slå sönder de där grejerna. Oh, här är en till. Massa sådana där grejer här på månen. Vad skumt. Jag ska ta en bild. Va? Ska man se att det är annorlunda på en bild kanske? Vart ser vi? Ska vi se om jag kan tvärtitta och se om jag kan hitta någonting. Jag vet inte varför det hjälper mig att göra så här snabbt, men... Jag hittar ingenting spontant så där. Nej. Jag får studera den här en annan gång kanske. Nej men hörni, vi gör så här. Jag är lite sugen på att se vad det finns där uppe. Om det finns en annan väg, en annan grej. En till hemlighet. Eller vad det nu kan vara. Ta också den här. Jag vet inte vad de här grejerna innebär, men det är som bilder på det som finns. Kunde det öppnat där också? Det är nya utmaningar. Nice! Så det finns fler utmaningar här. Man var tvungen att klara av det första först. Det första först. Som är chef. Men hörni, tack så mycket för att titta på den här videon. Hoppas att du tycker det var en rolig video att titta på. Säg vad du tycker om det här. Jag kommer att fortsätta leta efter stjärnor och bananer och allt möjligt i det här spelet. Så om ni vill följa med så skulle det vara jättebra. Till nästa gång, det är jag som heter Danne och hejdå!